Tjena Max Nyman, och nu har jag startat mitt Epic Inventor Bär här igen. Det var ett tag sedan sist. Och jag har hört att det är många som har problem med det här spelet. Att typ världen inte laddas, eller den raderas efter varenda gång och grejer. Jag vet faktiskt inte vad det kan bero på. Om ni har stängt av via Save and Exit så vet jag inte vad det kan bero på. Om det har kraschat efter 5 minuter efter när jag börjat spela det, då är det antagligen kraschat. Nej, man såg liksom jag fick den. Jag har 2 sån här till en sawmill och en stone mine. Jag tror att det jag hade planerat att göra sist, och det kom en zombie walrus, var nog att... nu glömde jag av alla knappar. T är det som gick rätt. Eller tools kanske inte var. R är jag inte. Okej, jag tror jag hade tänkt att göra en sån här placeable. En sån här fin grunka. Den här, vet jag inte hur mycket power den har faktiskt. Jag har en laptop. Jag behöver lådor, behöver jag. Jag kanske har lådor förresten. Jag har en stor låda här. Fast den är inte så stor. Den är ganska liten faktiskt. Kan man... Just det. Borde inte de gå och stacka för den? Jo, det går. Men jag kan inte lägga dem på varandra i en container. Okej. Försvann ljudet helt nu. Det kändes udda. Min tröja är jag inte på mig. Eller jo. Nej, jag har inte på mig den. Ja. Det skulle jag kunna sälja. Vi har ju bättre rustning nu ändå. It's fuzzy. Okej. Saker jag har i lådan. Kan jag crafta med de sakerna jag har i lådan? Jag tror inte jag kan det. Men jag hoppas jag kan det. Skal, det får man hela tiden. Det ser också ut som om musen ligger lite ovanför vid inspelningen. Jag vet inte varför det är så. Jag ser liksom musen som är exakt i mitten av det krysset nu. Det kommer antagligen inte ni, utan den kommer säkert vara långt här uppe någonstans. Jag säljer 2 tillskal så jag får... Nej, box. Stores a few items. Ja, 2 typ. Men det är ganska bra ändå, för att då får jag bort 1 och får dit 1. Eller jag får dit 2. Så jag får bort 3 i princip. Fast jag har ingen plats för det. Om jag inte flyttar den här. Jag flyttar den. Så. Den ska vi se vad var den nu. Vi har den där. Den ska vara sån. Jag kan lägga den där och där. Gör det någon skillnad liksom? Borde inte det bara... K per block. Borde inte vara liksom skillnad på det lilla. Den här ska också lägga ut. Vi lägger den så nära som möjligt. Okej. Jag har lite mer plats där. Även. Den här lådan är ju väldigt liten. En laptop ska man lägga i det. Mer thorns. De kan bara stärkas i 20 då, eller? Ja, det kan. Okej, men då kan vi kan ta och sälja en sån. Vi kanske ska ta och bygga en till Thorn Trap, bara för att. Jag behöver 3 sådana för det. Okej, jag behöver trä för det. Jag har inget trä. Nej, det är ingen idé då. Sådana här kanske vi kan bygga. 5 stycken sådana. Ja, vi kan bygga en. Vad bra. Okej, i alla fall bättre än ingenting. Ska vi se. Där! Jag har lust att bygga lite thorn traps och faktiskt gå till den andra stället där borta. Och bygga ett litet ställe där borta också. Så att jag kan utöka mitt ställe med fabriker och grejer. Så jag slipper hugga de här grejerna själv. Nej, jag är en sån här. Tackar. För jag vill inte behöva hugga de här grejerna. Så att jag vill skaffa massa steam mines. Och powera alla de här grejerna med en steam mine istället.
Så att jag slipper ha så himla många såna här luftkraftverk. Jag har helt glömt av vad de heter. Ja. Det vi behöver till det här är koppar. Vi behöver massor koppar eller inte, va? Och vi har lite koppar. Vi behöver mer skruvar. Då kan vi bygga lite skruvar. Vi behöver 20 skruvar. Vi behöver 10 såna här. Det har vi inte råd med. Jag tror jag försökte samla upp till en copper mine kanske då. Okej, men jag behöver ändå en power source så att jag gör ingenting. Jag går ner och hugger koppar. Jag får lämna det här stället. Robot. Låt mig gå på dig. Så. Nu kommer musik igen. Här är koppar. Koppar. Vi behöver mycket koppar. Man får bara en åt gången också, så att jag behöver verkligen mycket. Ta nog och spola här igen så mycket. Äntligen guld. Någonting man inte hittar ofta. Jag märkte enligt den här grejen. Det var ganska wasteful. En sån karta. Det var ju bra i detta fall. Jag skulle inte hitta det guldet annars. Men det kanske är lättare att hitta. Men det är inte mycket lättare att hitta. Nej, det är mer guld. Jag måste ta det här bara för att ha det till framtiden. Och ni har säkert märkt att jag har tagit lite andra grejer också. Det är bara för att jag vill ha det i framtiden. Jag vill inte gå ner hit hur många som helst. Så att jag ska, när jag väl kommer efter, så ska jag ha material för att bygga ganska mycket. Förhoppningsvis. Två singel. Ta den här först. Mm.
Men dö va? Robot laddar upp snabbt. Innan den här kommer. Självklart ser jag också. Ja. Ah. Ah, god. Jag har inte gjort dig något. Jag är panik. Panik! Kom inte ner hit. Kom igen då. Alltså, min robot inte... Jag har ingenting att äta. Det är det jag borde skaffat innan. Någonting att äta. Aj, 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 aj. Jag har lite liv. Kom igen då. Testa gå för mig själv då. Okej, nu kör vi. Du ska rädda mig från all ondska. Den kan jag inte ta, men jag vet att det finns här uppe. Där. Allting är rött, det är ont. Kan jag komma åt det här hållet ens? Ja. Detta borde jag kunna ta i fred. Kom igen, 8 sekunder, 7 sekunder, 6 sekunder, 5 sekunder, 4 sekunder, 3 sekunder, 2 sekunder, 1 sekunder. What? Fick jag liv av det? Jaha, den genererar liv lite långsamt igen. Wow! Vad hände där? Wow. Någonting hände i alla fall, jag flög runt om. Oh god. Jag måste lura den. Ja, kom hit, kom hit. Jag var tvungen att ta lite ondska där. Så att den ska kunna komma hit. Kom hit du. Hejdå. Jag tror jag ska börja bege mig uppåt. Känn så. Inte helt säker då. Det kanske finns någonting bra. Jag vet inte ens om koppar finns här långt ner. Alltså man hittar inte mycket koppar överhuvudtaget. Men när man väl hittar det så är det antagligen, eller är det oftast ganska högt upp. Varför skulle jag vilja gå in där liksom? Och varför skulle jag vilja gå in där? Eller är det också 2 sådana blommor i vägen? Och sen bara in i väggen. Det betyder att jag är precis under mitt hus nu borde jag vara. Eftersom det här är kant. En kista! Copper blade. Small farm. Det här är bra. Allting rör, jag tar allting. Är inte den. Ah! Ah! Aj. Okej, han tar kista i alla fall. Ja, okej. Okay. Då ska vi se här. Jag fick en himla massa grejer. Inte en himla massa grejer, men en del grejer. Vi behöver fler såna här, 10 stycken såna. Där har vi såna. Vad behöver vi mer? Vi behöver också... Såna här, 10 stycken såna här. Jag har inte plats. Jag får lägga ut någonting. Stone block. Vi kan lägga ut de här behöver jag tills nu. Man får 3 åt gången och jag behövde 10.
tidsingen. Där. Vad behöver jag mer? Det är bara det, en ugn. Jag måste sätta ut min ugn. Fan. Ja, lådan får försvinna då. Ja, jag har ingenting i den ändå. Okej, bra. Bort med lådan. Docken också är bort. Va? Var det för att jag tog bort kom igen då? Han är jätte kom igen då. Han vill inte. Kanske för jag håller den. Den är inte där fast ändå är där. Ah, damn. Sån här stenar då. Jag har snart tillräckligt för att bygga en sån till. Jag måste ta bort någonting. Farm. Farm är nog den där jag inte behöver just nu. Jag kan... Nej, jag kan nog inte få plats med den. Jag behöver just ett block till för att få plats med en ugn. Där, om jag skulle flytta den. Så snälla sten... Mine, gör en till bara. Jag kan gå ner och hugga, eller jag kan... Vänta, har jag inte... Det är ju en. Kan jag ha råd med den? Okej, bra. Då lägger vi den där. Tar bort den här igen. Jag får flytta den varenda sekund, känns som. Men, ja, den ska ju vara längst ut på fortet, så att... Egentligen borde jag nästan bygga den här borta. Bygga en liten platta här så den kan ligga på. Och så kan jag börja bygga mer här. Okej, tagg. Taggar. Där lägger jag spelet till.